Tjolopa! Och jag varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas alla var med ute i världen för att det måste vara helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni göra? Får ni skriva en kommentarsfält också. Jag är lite trött som vanligt idag. Jag är lite halvt svårt att sova natt. Men ja. Det är som det är helt enkelt vanligt. Men i dagens video så ska jag säga grattis till de som har namnsdag, så blir det en grattis namnsdag helst på kanalen som vanligt helt enkelt. Och är ni nya på kanalen så heter jag Johan och jag bland annat gör jag lite olika videos, mukbangs, testvideo, challenger, utmaningar. Ja, lite olika saker. Så vill ni gilla den här kanalen så glöm inte att prenumerera på kanalen helt enkelt. Men! Nu ska jag faktiskt säga grattis till de som har namnsdag idag. Idag är det faktiskt torsdagen 21 september 2023 och vi är i vecka 38 idag. Och det är bara en som har namnsdag som jag har idag och han heter Matteus. Grattis Matteus på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner du mig till Matteus så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då helt enkelt. Men det där var allt för min lilla video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen. Så hörs vi syns i nästa video. Sköt om er och ha det bäst och fantastiskt trevlig dag. Hej då.